För mig så är det sällan jag känner av livet så intensivt som när vårsolen överraskar med den där första känslan av vårvärme. Den känslan går djupt ner i själen. Det är nog många som spontant lyfter ansiktet mot solen, sluter ögonen och njuter. Ett efter ett så kommer tecknen på livets återkomst. Videkvistarna, nässelfjärilen, tusilagon, eller när vi ser tofsviporna tillbaka på åkrarna. Livet sjuder. Men när tiden för tecknen rubbas, när värmen kommer lite för tidigt, när vinterns nederbörd inte räckt till för att fylla på grundvattennivåerna, när vi hör om ännu fler arter som hotas av utrotning, då skaver det i själen. Oron över vad som håller på att hända med vår jord väcker kanske sorg, vanmakt, Vrede. Påsken är brännpunkten i historien där livets kraft kommer till uttryck i berättelsen om Jesu död och uppståndelse. Mot det som bryter ner går Gud in i skapelsen på livets sida. Precis som våren alltid återkommer med förvånande kraft återkommer alltid livets möjligheter. Tillsammans så vittnar de om Guds oändliga kärlek. I påsken så kan vi ana en värme, lik vårsolen, in i själen. Jag vill vara en del av det. En tilltro till livets krafter, och framförallt till Guds nåd som gör livet möjlig. Och Guds ande som ger inspiration och uthållighet i kamp mot det som bryter ner livet. Vi ber. Gud, du som älskar hela skapelsen. Du som av kärlek gav världen din son Jesus Kristus du känner och hör vår oro. Visa oss vägar att tillsammans verka för vår värld i din kraft och tillsammans med varandra forma nya möjligheter för livet. Vi ber för dem som drabbats av klimatförändringarnas konsekvenser. Vi ber för oss själva, att vi också får vara del i svaret på vår bön. Genom din son, den korsfäste och uppståndne. Amen.